Jag heter Håkan Wettre. Jag har varit intendent på Konstmuseet i Göteborg i 30-40 år. Och har, i och med att Konstmuseet i Göteborg har så mycket göteborgskolorister, så är det, ligger de väldigt mig varmt om hjärtat, de här målarna. Ja. Ja, en av de målningar jag fastnade för speciellt var den här av Ragnar Sandberg. Ragnar Sandberg, han var ju född uppe i Sanne i Bohuslän. Och där var det väldigt religiöst. Han har målat en målning som heter Chartoan-gummor, svartklädda gummor bland de här vita husen och så där. Sen hade det arvet och sen så flyttade familjen, alltså hans föräldrar, till Stenungsund. Och där här pappan en spiceriaffär. Och den låg precis vid vattnet och en lång brygga. Så när Ragnar Sandberg, han föddes 1902, när han var liten var han springpojke. Så när fartygen skulle bunkra spiserier och sånt där, då fick de springa ut på bryggan till båtarna som låg där och så lasta på där. Sen gick han ju på Valand på 20-talet för Tobbe Bjurström. Och Tobbe Bjurström är en av stjärnorna här på utställningen. Och Tobbe Bjurström var ju en... Han hade förmågan att låta eleverna få sjunga sin egen melodi och skapa fritt. Så därför blev de här unga, okända målarna, de gick sina egna vägar. Och Ragnar Sandberg, han var ju en som hade väldigt lätt för sig. Han var väldigt kvick i huvudet och kvick i steget. Han spelade ju fotboll också. Hans brorsa, som heter Moje, han var vänsterytter i Kamraterna. Så att han hade detta med fotboll i kroppen, så att säga. Och efter Valand så flyttade han tillbaks till Stenungsund. Och han visste inte vad han skulle göra, om han skulle måla eller om han skulle skriva, för han var också liksom en poet. Så han var en sökare då, men så träffade han Ivan Ivarsson som bodde här på Stenungsön då. Detta är alltså då 29, 30, 31 någonting. Och då är det som hans gamla kamrat från Valands målarskola får liv i Ragnar Sandberg. Så han sätter igång på nytt att måla. Och den här gör han då någon gång i 33, kanske mitten av 30-talet. Och det är utsikt härifrån mot Stenungsön. Och här är det då någon slags altan med utsikt över vattnet. Och så, speciellt den här rosa färgen. Ragnar Sandberg har gjort en målning som heter Rosa segel. Och han har sagt att det här rosa kvällshimlen, den finns bara på här på Stenungsund. Så att den färgen går igen här som en slags skimmer. Hej, jag heter Mikael Holmstedt och har varit med i Stenungsunds konstförening i många, många år. Satt väl med i styrelsen någon gång mellan 90-talet i alla fall, i 5-10 år. Är väldigt intresserad av göteborgskolorister och samlar själva. Jag tänkte prata några ord om några målningar och Ragnar här. Om vi börjar med, när det gäller Ragnar Sandbergs storhet, så kan man ju nämna det att han hade väldigt många olika ben att stå på. Det vill säga han målade på många olika sätt. Vilket gör att ju mer du tittar, ju mer du läser, ju intressantare blir det. Och han är duktig på väldigt många olika sätt. Här har vi några exempel framför oss här. Om vi tar det här måleriet som man höll på med på 50-talet. Då försökte han göra geometri, musik och måleri på duken. Och det var ju inte alltid så lätt. Sen älskar han att måla på ett sådant sätt så att man kan tolka den på flera sätt. När vi gjorde hängningen här inne så hade vi några barn inne som frågade oss när vi hängde upp den här målningen. Vad har hänt med skeppet? Och man kan ju alltså uppfatta denna målningen som ett skepp med segel. Men det är ju en korg med glas. Sparsam kolorit höll han på med på 50-talet, gärna i olika former av svagt blåa färger. Det var när han hade kommit upp till Stockholm. Han blev ju 1947 professor i teckning på Konsthögskolan. Och när han kom dit upp efter att ha målat på ett helt annat sätt, så var ju förväntningen att han skulle följa tidens gång med 1947 års män och jobbade mycket med geometri och så.
Och det gjorde han fast han satte sin egna personliga touch på det hela. Här har vi målning från Stenungsund, eller från Stenungsund mot Stenungsund. Idag står vi ungefär här borta och gör den här tv-inspelningen. Det var innan de byggde Stenungstorg och fyllde igen vattnet som ligger här då. Den är målad för någonting som heter Beijers backe i Stenungsund, eller på Stenungsund, mot Stenungsund då. Och här är han ju väldigt inspirerad av de franska impressionisterna. Den här målar 1932 ungefär. Där han är på väg in och går i det här drömska. Det är också extremt att måla en sån telegraf eller stolpe upp så. För det hade ju hans lärare sagt till honom eller andra att man ska inte ha med stolpar som stör målningen eller ledningar. Och då gjorde han ju precis tvärtom självklart. Och varför gör han det? Jo, det är bara för att du ska komma in i målningen. Du ska själv börja direkt när du ser det, men den ska man ju inte ha där. Och helt plötsligt så är du inne i målningen och vill följa med och skapa en egen bild. Det var något av Sandbergs storheter kan man säga. Att du kommer lätt in i målningen för att det är någonting du hakar upp där på eller någonting du vill kommentera eller tycka att så kan man inte måla. Sandberg bodde ju fram till början på 30-talet när han beslutade sig för att måla i Stenungsund. Sen kom han tillbaka efter att ha bott några somrar på Tjörn. Rönning 42, Bleke tror jag det var 63-64. Så köpte han ett hus på Stenungsund 1966. Och där bodde han fram till sin död. Och han dog i 72 efter att han hade haft sin stora utställning på Göteborgs konstmuseum. Det var precis som att kraften tog slut där. Han hade samlat kraft och målat så mycket för att göra denna gigantiska utställningen. Ja, målning av Karin Parrov. Och det är roligt att en kvinna kom med här. För Göteborgskoloristerna, de har ingen given laguppställning utan det är snarare en grupp konstnärer där färgen var huvudpersonen. Och Karin Parrov har väl kommit lite grann i skuggan av de manliga kollegorna i den här kretsen. Karin Parrov, alltså född och uppvuxen på Vinga. Hon hade alltså det här arvet. Hon var ju då syster till Evert Taube och till Märta Taube som ju då var hennes syster. Och det här är alltså då från Stenungsund med kyrkan här. Hon bodde på Stenungsön under kriget. Så att det här är liksom hennes revir som hon erövrar. Så här kan man verkligen se hur hon berättar. Och det är typiskt för Karin Parrov. Hon är alltså en iakttagare och en berättare. I bild. Karin Parrov var ju Evert Taubes syster och växte upp då ute på de här kända fyrarna och sökte sig tillbaka där senemera. Men 9-10 syskon så blev det nog mycket måla och teckna. Och de sjöng ju givetvis med Evert i spetsen. Men Karin satsade faktiskt på måleriet. Hon hade en syster som heter Märta som gift sig med Ivarsson. Också målare. Men Karin höll sig till måleriet. Hon gick ju med Bjurström, eller med Sandberg och Ivarsson, med Bjurström som lärare. Och blev då också en av de här koloristerna. Men det är ju många som varit inne på att hon var ju kvinna och då fick man inte lika stort utrymme. Och det var väl så. Hon fick också kritik för att hon härmade Ragnar Sandberg och Ivarsson. Men nu när man tittar tillbaka på målningarna när de målade så undrar man ju vem inspirerade vem och vem härmade vem. Det kan ju lika väl vara så att Sandberg och Ivarsson och de härmade Karin. Karin var ute och reste mycket. Hon var ute i Europa och målade efter hon hade gått klart på Valand. Hon gifte sig med sjökapten också. Och det gjorde ju också att de fick åka runt i världen. Och även i, jag vet att hon har målat från Afrika vilket inte är så vanligt. Sen var det så att Ivan Ivarsson fick ett hus på Stenungsund, fick hyra ett på sommaren. Och då hade de fått en son, Märta och han. Och då fick ju behövde de hjälp emellanåt. Så att Karin var ju barnvakt här ute på Hawaii som de bodde på Stenungsund. Det är ju, idag är det ju kommunal badplats. Sen köpte Karin Parrov ett hus ihop med Torsten som han hette, hennes man. På norra Stenungsund. Så bodde de där varje sommar.
Fram till 46-47, då köpte de ute på Islands berg. Nedanför Grundsund och mot Gullholmen där vid den spetsen där på den där. Och de här målningarna är förmodligen målade därifrån. Den här målningen är ju oerhört intressant. Det är spinnfiskare heter den. Var går vattengränsen? Är det en segelbåt? Är det vintertid eller är det sommartid? Och den här härliga rörelsen i man kan nästan tro att det är cirkusdirektören. Men det är väl förmodligen så att det är ju fritolkning givetvis. Men det är väl så att berget går väl precis efter vattnet här. Så man kan stå där och kasta. Det är förmodligen en segelbåt. Och de här jordfärgerna kontra det blå gör ju att också det blir väldigt härligt. Det här är en målning av Tobbe Djurström. Han var alltså lärare på Valand. Så under hela 20-talet så var han så lärare på Valand. Och då hade han dessförinnan varit som elev för Matisse i Paris. Och sen så var studerade han också måleri hos en som heter Christian Sartman i Köpenhamn. Och Matisse, han talade om att färgen skulle klinga. Och att linjen är målningens melodi. Och framförallt är det väl då en av eleverna, alltså Tobbe Djurström, som hörsammar just det här budskapet om linjen. Typiskt för Tobbe Djurström ofta är att han målar med färg, men så skriver han in de här figurerna i linjer och linjerna rör sig liksom melodiskt på hans målningar. Och den här läsande kvinna är väl väldigt typisk när man känner dragen av inspirationen från Matisse skola. Och som sagt var, tänk att denna Tobbe Djurström hade liksom förmågan att förlösa de här unga, okända, sökande målarna. Så att, och det var nog hans knep detta, alltså att han såg vars och ens egenart och lät den få komma till uttryck.